Vinnare av närspelstävlingen på Sundsvalls golfklubb. Vem var det? Linus. Linus Sömpan Limpan Sönberg. Berätta, tacktal. Tacka om publiken och allt möjligt. Ja, berätta då, tacka då. Tacka mina medspelare. Tacka mina medspelare. Mer då? Vem var det som skjutsade ute? Släkten. Släkten. Tackar han banarbetarna också, eller? Nej. Gör man inte det? Var inte banan bra då? Jo. Kolla in i kameran och säg tack till publiken då. Tack. Bra, grattis! Applåder! Härligt, grabbar!